Ja, Lasmo Hembys förening har ju under de här senaste åren gett ut ett antal böcker. Och nu till julen så kom vi igen med en bok. Men den här gången har vi ett annat format, nämligen en diktbok. För några år tillbaka gav vi ut Kärgårdsliv i Lasmo. Sen gav vi ut Lasmo Öjebatteriet. Och sen boken Grisår som vi ju satte väldigt mycket arbete på. Och det här finns fortfarande hos föreningen och kan bli lämpliga julgåvor. Olika föreningar har ju också gett ut historiker och där har vi förstås medverkat med material från Hembygdsföreningen. Och nu senast kom ju Lasmo sångförenings historik ut som vi behandlar 80 års körsång i Lasmo. Den diktbok som ni nu ser här i bild så är då Lasmo Hembygdsföreningens sista utgåva och det är då dikter av Vivi och Edvin Johansson. Och det här materialet till dessa, till denna bok så fick vi ta över från barnen Johansson, det vill säga fyra syskon som är barn efter Vivi och Edvin. Och de överlämnade det här senast i vår till Hembygdsföreningen för att eventuellt kunna ge ut det. Materialet var emellertid omfattande och den arbetsgrupp som fick det här på sin lott att föra det vidare blev lite tveksam. Vi måste sortera bort en del och dessutom fanns det en hel del dikter som hade kanske en alltför stark personlig anknytning och borde kanske tas bort. Och vi tyckte då inte att vi inom den arbetsgrupp var beredda att ta det här steget, varför vi lämnade tillbaka till syskonen och de har nu då sorterat och gjort det material som vi har i boken. Anna-Lisa har redigerat det här. Och hon är ju då också dotter till Vivi och Edvin Johansson. Pärmbilden som visar övran fiskeläge i Lasmo har Tor-Erik Johansson svarat för. Han tog den här bilden i en höststorm senast i höst. Och det är fantastiskt att han lyckades i detta oväder få en så fin bild. Och den bilden pryder nu då denna bok, diktbok av Vivi och Edvin Johansson. Och det var ju på Öran som de trivdes och levde tillsammans, särskilt sommartid. Vem var då Edvin och Vivi Johansson? Edvin var född år 1900 jämt, eller alltså den 4 februari år 1900 på Sämskar i Lasmo, en fattig fiskarfamilj. Och han fick tidigt lära sig umgås med havet och med fisket. Han kom senare att gå i sin fars fotspår och också i sin farfars fotspår. Även om han tidvis jobbade i unga år på Alholmen. Vivi igen. Hon var född i Kronoby 1901. I Hofsala i en bondefamilj. Hon blev moderlös vid ett års ålder och växte upp bland många syskon och halvsyskon och sökte sig unga år till lärarseminariet i Vasa och kom sen som utbildad lärare till Lasmoholms skola där hon verkade hela sin verksamma lärartid. De här två fann varandra och de hade mycket, väldigt mycket gemensamt. Båda växte upp under den tid när vi hörde till det ryska riket. I kärgården var det väldigt komplicerat med de många ryska förläggningarna och det var en upplevelse som de också mindes och som de präglades av. Sen var det ju med om själva frigörelsen och självständighetskampen och tiden därefter. Depressionen på 1920- och 30-talet satte sina spår och utvecklade dessa två vetgiriga ungdomar. Vi hade våra senaste krig efter krigstiden. Allt var bedrövelse och elände, men de hade också möjligheter att uppleva den fredliga tid som vi sen fick och som gjorde att välståndet i vårt land också i Lasmo växte. Båda var väldigt intresserade av naturen och vistas i naturen. I skärgårdsnaturen var det väl främst. Och det kunde också återge sina upplevelser i naturen. De skrev båda dikter från tidig ålder. Naturlyrik var deras starkaste kort egentligen.
Men de kunde också beskriva andra händelser. Allt sånt som berörde dem egentligen. De var varmt religiösa och hade där också en gemensam anknytningspunkt. Och de tog sig an alla som hade det svårt och besvärligt i deras omgivning. Därför blev de också mycket omhuldade och omtyckta av vänner och bekanta. Det speglar sig också i alla de dikter som de har skrivit. Deras språk var synnerligen intressant. Kanske ungdomarna idag tycker att det är gammalmodigt. Men det är ett fascinerande språk. Och när man läser de här verserna i boken så förväntar man sig med spänning. Vad kommer att hända i nästa vers? Hur kommer de raderna att se ut? Och jag kunde ta kanske några rader här utav Vive när hon i dikten Vår hembygd beskriver i en vers vad hon då mindes. Stenig och karg var åkern, böjd blev ryggen i förtid. Fångstmanna mödan på havet var tungsam och lönen oviss. Men så länge livet räckte, man måste sig möda, tills nog när man graven hunnit finge man vila, föll och sig orden med den tidens kärva humor. Det här är rätt så talande för Vives sätt att beskriva det hon upplevde. Hennes dikt, skoldikt egentligen, det var en dikt som hon skrev i Holmskolas 80-årsjubileumsfest 1954. Har många äldre lärare som bor bekantat sig med. Och det är en otroligt talande och härlig dikt. Där hon beskriver vardagslivet i skolan och i hemmet. Det fanns ljusa stunder, glada ögons glitter. Händer ivrigt sträckas, lätt din uppgift löses. Arbetsivers mittar, kinder brinna röda. Där i rad vi sitter över häften böjda. Hösblott pennor raspa. I samma dikt så berättar hon om hur det kändes när skoldagen var slut. Och jag kunde ta den versen. Skolans klocka ringer ut för dagen och de vandrar hem de glada barnen. Det blir tyst i skolan. Dagens brus har domnat. Och blott någon dyning stiger, kommer åter. Tankar och hågkomster, mörka, ljusa, blandas. Vika för en annan högre våg som kommer, som från fjärran havet. Allt är hans. Han bär oss. Glad befriad vandrar man till hemmet åter, till det egna livet, som ju också ska levas. Den här skoldikten är många verser och det är otroligt intressant. Och också lärorikt att läsa den därför att där får man allt i ett nötskal om livet i skolan. Detta var Vivien. Edvin, den senare delen i boken så behandlar Edvins dikter. Han gick under signaturen Eson och det är axplock från skilda fält. Han var också en utpräglad naturlyriker och kan beskriva det allra mesta på ett enastående sätt. Men han var också fylld av humor i sina berättelser och i sina dikter. Jag hade en dikt här där han skulle försöka helt enkelt göra kaffe och kaka åt mor på morsdagsmorgonen. Och mor Vive visste om det här och låg och lyssnade på vad som hände i köket och det gick något riktigt så bra. Så därför så kom hon och tog över och då skriver Edvin, jag ska ta de två sista versen härifrån. Pannu hon fräser på hell och en skvätt. Mora hon sa, vad är det för sätt? Han ska ju göra så te och så te. Nej, gå nu undan så ska du få se. Sedan så tog hon kommandot på nytt. Gubben tillbaks ut i kammaren flytt. Och sedan har funnit att allting är bäst när gumman som gubben förblir vid sin läst. Det här var morsdagen den 12 maj 1957.
Edvins dikter är fyllda av ett socialt patos, så var det också med Vive egentligen. De hade också på den linjen funnit varandra. Och kan beskriva tidsbilder från sekelskiftet och fram till vår egen tid, eller till 1950- och 60-talet. Jag hade tänkt se på en dikt här. Jo, jag ska se på en här som ytterligare visar hur hon kunde beskriva det. Minnas vi far där böjd han gick bakom plogen. Minnas vi mor vars osparad kärleksmöda gärna vi velat lätta. Mycket förändrats sedan dess. Nu båda ni hunnit signade vilan under kyrkogårdskullen. Idag är också Vive och Edvin under kyrkogårdskullen. Edvin gick bort 1973, alltså 73 år gammal, och Vive 10 år senare, 1983. Deras minne lever, och dessa dikter är ju då tänkta som en hälsning till de vänner som var samtida med Vive och Edvin, men också till alla nya Lasmobor och alla andra utanför Lasmo som minns och har hört talas om Vive och Edvin. Dikterna är värda att läsas av både yngre och äldre än idag, även om de är skrivna för rätt så långt tillbaka i tiden.